Mina damer, mina herrar, mitt namn är Tourettes. Tourettes-sen. Alltså till Tourettes-sen. Informationsansvarig på Konsumentverket, tillika på Folkhälsomyndigheten. Jag är oerhört smickrad att just du vill titta på just min anal. Nu glömde jag kåt. Alltså, kanal, YouTube. Många av våra tittare vill höra om användandet av handsprit. Att hålla handhygienen är oerhört viktigt i dessa dagar. Vilken sort ska man välja och så vidare? Ja, jag vill nog runka den här. Ranka den här som den allra bästa. I gelform. Så bara trycka tills du får en liten bög. Hög i hand. Klick. Alltså, och gnid. Så. Eller mer flytande form. Så rikligt. Rikligt så att du får en rejäl sats. Så att du blir klitoris. Kliniskt. Att det blir ren. Det är av oerhört stor vikt att vi håller god handhygien nu så att vi gemensamt kan stoppa den här fittan med smittan med gemensamma förlåt. Nu gjorde jag som Trump sa att man trycker i bröstet. Symptom. Nu försvann smaken i munnen. Koron.